En fråga som ibland dyker upp, det är: ska man ha individuella eller ska man ha gemensamma mål? Och den är inte helt enkel att besvara, för att det finns ju allt som oftast någon form av gemensamt mål för hela verksamheten i stort. Och oftast finns det också mål för avdelningen och kanske ner i arbetslaget. Men det som kan vara bra att ha i åtanke, det är att ett mål ska ju påverka den underliggande dimension kring vilket vi har formulerat ett mål. Och i grund och botten så handlar det om att ett mål ska påverka våra beteenden, så att vi gör mer av det som är bra för oss och för verksamheten, som gör att vi mår bra och bidrar till verksamheten. Och då kan det ibland vara så att man behöver tänka till lite grann, till exempel i ett arbetslag, om vi ska ha mål formulerade för arbetslaget som helhet eller om vi ska ha mål formulerade för de enskilda individerna. Och man kan ha både och, men det man ska tänka på, det är att om det gäller arbetsuppgifter eller projekt där det finns en stor vinning eller rent av ett krav att vi behöver samarbeta. Vi behöver kommunicera, vi behöver hjälpas åt, vi behöver koordinera våra insatser, vi behöver byta information löpande, hålla varandra uppdaterade, avlasta varandra löpande och så vidare. I det sammanhanget så säger man att ett team eller ett arbetslag har en hög grad av ömsesidigt beroende. Och när det finns en hög grad av ömsesidigt beroende så visar forskningen att det är klokt att formulera mål för arbetslaget som helhet. Man kan därefter också formulera mål på individnivå, men då är det viktigt att målen för den enskilda individen i den här gruppen hela tiden formuleras med utgångspunkt i vad kan du göra och vad kan du ha för mål som kommer göra att du bidrar till att ditt arbetslag når sina mål. I den mån det inte finns ett ömsesidigt beroende, där varje enskild individ gör sitt jobb och min prestation inte så himla mycket påverkas av vad de andra individerna i arbetslaget eller på avdelningen gör, så är det bättre att formulera mål på individnivå. Det vill säga att jag får formulera mål för mina arbetsuppgifter. De kommer då ha mycket större betydelse för hur mycket jag anstränger mig och försöka nå upp till de här målen. Så vid hög grad av ömsesidigt beroende, gemensamma mål, eventuellt kompletterat med individuella mål som ska då vara sprungna ur de gemensamma målen. Vid låg grad av ömsesidigt beroende, formulera individuella mål.